Hej allihopa och hoppas allt är bra med er. Med mig är det sjukt bra. Idag så ska vi öppna Glossybox. Jul i Glossyboxen. Så vi öppnar. Men först så ska jag skanna. Oj. Först fick vi den här. Nice. Sen fick vi den här. Lip balm. Ja. Sen fick vi den här. Nice. Och sen den här fick vi. Och sen fick vi den här. Sen fick vi till håret. Nice. Det var allt jag fick i denna glossybox. Jag hoppas ni tyckte om den här glossyboxen. Så hörs vi i nästa glossybox. Och glöm inte att ta hand om er. Hej!